Beatles då. Ja. På scen med dem. Varsågod, ja, ja. Här har du... Ja, ni hör Per Skoglund. Han eldar upp sig något av det kraftigaste. Och det, för jag förstår honom, för det är en osannolik travhelg. Ja, det är det faktiskt. Och du drar musikparalleller här med mig. Ja, men du är ju intresserad av musik. Ja. Och eftersom ditt trav kanske inte hamnar långt upp på priolistan. Inte lika högt som dig. Nej, men så är det ju. Vi är liksom intresserade av olika saker. Försökte jag förklara för dig hur det är för mig den här helgen. Ja. Och då sa jag till Jesper att tänk att du ska få gå på konsert lördag söndag. Med de bästa artisterna du vet. Och mellan dem, tar det lite lugnt, så spelar din tredje och fjärde bästa artist lite underhållningsmusik. Okay. Ja. Liksom. Nu förstår jag att du är så upphetsad. Så här är det. Lördag, det är idag. Mm. Det är V75 i Kalmar med 45 miljoner till en ensam vinnare. Det är jackpot. Oj, ja. Dessutom tävlar Frankrike idag på Vincennes. Den mytomspunna banan, kolstybben, alla de här stora loppen, prispengarna. Men idag är bara själva... förspelet. Det är imorgon det händer. Imorgon är det V75 i Bollnäs och Prix d'Amérique. Världens tuffaste och största travlopp enligt många. Är det den där det är någon backe i mitten? Jajamän, ja. Uppförsbacke. Ja. Ja, men det är så, och jag vill hinna med så mycket så vi måste ta det i turordning nu. För första gången på länge så är det Sverige som är i förarsätet. Vi har två hästar som nämns med den största av respekt av fransmännen. Ska vi börja med Propulsion? Ja. Mm. Han var 4 förra året. Det är Daniel Redén som tränar. Den här otroliga killen som fått med flera hästar i det här tuffa loppet. Och det ni ska veta då, det är att Propulsion, han hade en dålig förberedelse inför Prix d'Amérique förra året. Det strulade och han var inte alls egentligen där Daniel Redén ville ha honom. I år är det precis tvärtom. Han är precis där Daniel vill ha honom. Och kolla här. Daniel Redén, förra året, han spexade, han tjoade, han la ut grejer på sociala medier där han skojslogs med de största franska profilerna, han körde stående bakom hästarna. I år är Daniel en introvert människa. Han håller sig undan, ger inga intervjuer. Skygg. Mm. Vad är denna förvandling då? Kolla här för att se. Det är en annorlunda upplevelse att träffa Daniel inför Prix d'Amérique i år jämfört med förra året då en sprallig tränare showade och spexade för media mest varje dag. Jag hade i alla fall jäkligt kul och lärde känna mycket nya människor. Så det var ju kul på alla sätt och vis. I år har jag väl lagt upp det lite annorlunda, skrockfull som jag är också. Och kör den där lite pianolinjen istället och... håller till utanför, låter hästarna bara få gå i hage och njuta av vad som hemma. Försöka hitta harmonin. Det var ganska stressigt förra året där inne. Det var hästar överallt och jag märkte på Propulsion, han gillade inte alls att vara där inne. Därför har jag försökt att hitta ett ställe här ute också, eller utanför Paris på en gård. Och det här är optimalt. Vad är din viktigaste uppgift just nu? Det är väl att se till att hästen mår bra och att humöret ska vara på topp. Det gäller att hålla han i form. Form kan man ju få han i, men humöret är minst lika viktigt för att de ska vilja och tycka att det är kul att springa. Så vi ska se till nu sista veckan att de tycker livet är kul och ja, få han så glad som möjligt. Hur gör man det? Ja, det är ju, med honom är det faktiskt inte så svårt för han är väldigt levnadsglad och tycker det mesta är kul. Så det blir väl många promenader och så att han får se lite andra hästar. Inte på nära håll då, men han får gå träffa andra hästar och prata lite med dem. Då brukar han bli glad. Vilka vyer. Ja. Och med Daniel Redén då? Han har Lionel med också. Mm-hmm. Dessutom en tjej som heter Wild Honey. Daniel Olsson heter en kille som jobbar tillsammans med oss som expert. Han får ett samtal för en vecka sedan ungefär. Det är Daniel Redén som ringer. Tjena Daniel, det här är en annan Daniel. Har du lust att köra Wild Honey i Prix d'Amérique? Ja, så han ska köra nu. Han satt på och skulle jobba med en travsändning när han får samtalet. Oj, oj, oj. Så han fick ta ledigt imorgon och skulle ha jobbat egentligen och är nere i Paris och kör. Vilken dröm för honom, ja. En som också lever sin dröm, det är Björn Goop. Och han sitter upp bakom vårt andra stora hopp, Readly Express, som tränas av Timo Nurmos. En häst som verkar vara gjord av någonting helt annat. En otroligt karismatisk häst. Ett franskt team var ner och besökte hästen. Ja. De hade aldrig varit i närheten, sa de, av en så karismatisk, lugn och skön individ. Han kan vinna.
Och bredvid Ridley Express så går hans bästa vän. Hon heter Inga Perk. For me he is very very special just because he is how he is. He's smart, he's calm, he's very nice to work with him. He's open for everything and he's always trying to help you with something and he's just the best for me, so it's very very hard to explain. It's you need to feel it. It's he's more than the horse. He's part of me and he's my family, he's my friend and it's very, I'm very pleased to work with him and I hope he's pleased to work with me also. Ja, två svenska, stora svenska chanser alltså. Mm, har du några rader då? Jajamän. Ja. Och medan ni kikar på dem, jag går för the big bucks idag. Ja, det är bra. Det är inget fegesystem det här. Nej, det ser inte ut som tre spika. Ja. Eftersom det är 45 miljoner till den som vinnare, säger prognosen. Det är jackpot. Men det jag vill också att ni uppmärksammar, det är att vi drar igång 14.30 idag. Vi rapporterar från Frankrike. Vi har ett team där hela helgen och haft så en längre tid. Mm. Och så är det V75 från Kalmar. Imorgon drar vi igång 12.30. Samkör Kolstubben Vincen och V75 i Bollnäs. Så ska vi se till nu, kolla nu, och placera en stor svensk flagga i toppen av Le Tour Eiffel. All right, okej. Okay. Eller oui. Ma oui. Ah, ma oui. Ja. All right, så då säger det. Så. Härligt. Alltså, passionen går det ju inte att ta miste på.